Ni slår Borås med 5-3. Det blir ganska nervöst i slutet. Vad säger du om matchen? Ja, vi gör ju en riktigt dålig första period och sen så kommer vi ut som ett nytt lag i andra, tycker jag. Jag har 4-0 där och sen... Det är lite onödigt att de får de här målen på slutet så att det blir den där nerven. Men jag tycker ändå att vi vinner matchen, det är det viktigaste. Vad har ni för gameplan? För första perioden är ju inte bra. Alltså. Nej, vi har väl samma gameplan som vi har haft de senaste, alltså efter jul nu. Och vi har vunnit 9 av 10. Vi skulle bara gå ut och köra samma, men ja, det var inte så idag. Så. Var det inställningen var fel på? Nej, det tror jag inte. Men jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, möjligtvis att vi inte var vakna, men vi har kommit ut i andra och reverserat oss. Så vi får vara nöjda för det. AIK hittar formen efter jul. Johan Ryn har verkligen hittat formen efter jul. Vad säger du om ditt eget spel? Ja, men jag tycker som hela laget har höjt mig och spelat stabilare spel. Liksom. Du är ju center nu till skillnad från ytterforward. Vad är det för skillnad i spelet? Ja, skillnaden blir att man får vara mer delaktig och komma djupare i egen zon och är med lite mer i uppspelsfasen. Så jag tror att det passar mig en ganska bra, känns det som. Du har spelat ganska mycket i tredje, fjärde linan där bak, lite en rivarkedja liksom. Hur är det nu att spela i första med Sandberg Bång? Ja, det är jättekul att spela med dem och få lite mer förtroende i powerplay och boxplay. Så att det är hur bra som helst. Hur känns det annars i laget nu då? Som du säger, mycket vinster. Är det bra go? Ja, det är jättebra go. Det tycker jag var även när vi förlorar några matcher, men det är alltid lättare att vinna. Det var ju mycket skriverier om AIKs ekonomi och sånt där. När det släppte efter jul, var det då spelet släppte också? Ja, det var det ju, men jag vet inte om det har med det att göra eller att vi... Jag vet inte om vi hade en bra fjolårssäsong och stora delar av laget är kvar och om vi trodde att det skulle gå lättare än vad det har gjort liksom. Men efter jul så har vi börjat jobba som ett lag. Nu är det mycket snack runt KL så där. Vad är din personliga inställning till det? Jag vet inte. Jag försöker fokusera på den här säsongen och vi ska ta oss till elitserien och sen får vi se vad som händer nästa år. Jag tycker inte det påverkar allt, alla sådana tankar? Det är mycket skriverier, absolut. Men vi måste vara så pass professionella att vi kan spela matcherna och göra det vi ska. Får vi tacka för 3 poäng, så fram emot en ny bra match på söndag. Absolut. Tack så mycket. Tack.